nummer 8. Jag undrar, med vem har Tom Cruise inte varit gift eller haft ett längre förhållande? Penelope Cruz, Nicole Kidman, Meg Ryan eller Katie Holmes? Meg Ryan skulle jag vilja säga. Meg Ryan. De kanske låg någon gång, men de hade inget längre förhållande. Men Meg Ryan, ja. Penelope Cruz vet jag, för ja. Det var en stor grej. Och Nicole Kidman vet vi ju. Katie Holmes har ju barn. Ja, det är Meg Ryan, helt klart. Har ni tänkt klart? Mm. Japp. Du känner att det var lättare än fotbollslagen? Ja, men... Väldigt ja. Mycket lättare. Mm. För mig var det det. Meg Ryan är rätt svarat. Ni har 50 000 kronor! Jag älskar att jag sitter här helt fantastiskt. Ja, men vad härligt. Det är liksom helt när du hörde musiken gå igång var det som att wow, det händer. Jag fick gåshud på det. Ja, och det bästa av allt. Det är inte slut än. Nej.